Hej och varmt välkomna ska vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Jag som ordförande för Vinnarskolan och Vinnarskolan vill att just ni som kollar alltså, ska få de verktyg som ni behöver för att bli mer framgångsrika i era liv. Och det är ju så här att i liv måste man ha lite roligt ibland också. Allt kan inte bara vara gravallvarligt och domedag och annat hemskt. Och man måste ju kunna få släppa lite på tyglarna också. Och därför hade jag tänkt att, jag kommer in på det snart, att ge ett mycket bättre alternativ, eller ja, två, tre bättre alternativ till den här så kallade veganuari, heter den här påhittet, eller veganuari som det hette i, heter på engelska då. Och det är tydligen ett fenomen som uppstod i Storbritannien 2014 av organisationen med samma namn, Veganuary. Och i Sverige så har ju det här förbundet Djurens Rätt tagit över det. Och det betyder ju då att man inte äter någonting annat än veganska produkter under en hel månad. Ja, det finns mycket att säga om det här påhittet. Dels att det skulle rädda djuren, det är ju en illusion. För att vad du än äter, vad som än ligger på din tallrik, så har djur fått dö för att du ska kunna få den här maten. Det är liksom, det är naturens lag att för att något ska leva måste något annat dö. Och det spelar ingen roll om du har grönsaker eller kött på tallriken. För att i framställningen av de här grönsakerna så har ju djur fastnat, andra smådjur fastnat i skördetröskan och dött. De insekter har dött av besprutningsmedel, bekämpningsmedel. Det är rådjur som har dött och fåglar när bonden har fått ta fram bössan för att driva bort dem från sina åkrar och grödor så att de inte äts upp av andra djur. Alltså, grönsaksodlingar och spannmålsodlingar är inte fria från djurs lidande och död. Det är bara det att det är andra djur som dör istället för kor, grisar, höns och kycklingar till exempel. Så att det är också en illusion att inga djur dör bara för att du äter veganskt under en månad. Eller under hela ditt liv. Det är bara en illusion. Fler djur kommer dö än vad om du bara äter kött till exempel. Att äter du bara naturligt gräsbetat kött från en gård som ligger 10 mil bort, så har de korna ätit gräs. Gräs och inget annat. Och det vattnet har kommit från himlen, fallit ner i gräset och satt sig där. Och det är det vattnet som korna sen får i sig. Det gäller vatten från ett närliggande badkar eller dike till exempel. Så att det där med att det skulle vara mer resurskrävande att äta naturligt gräsbetat kött än de här veganska köttimitationerna som importerats från andra världsdelar och satt samman av sojabönor och annat som kommer från också främmande världsdelar. En lång, väldigt lång tillverkningskedja. Det är bara illusion, rent ut sagt. Och jag tycker att det här med veganer är ett dumt påhitt. Inte bara av det skälet att du dödar ännu fler djur genom att äta sån här mat. Eller den mat som den här kampanjen vill att du ska äta under en månad. Du kommer plåga dig själv väldigt mycket under den här månaden också. Du kommer inte få i dig fullvärdigt protein och en rad vitaminer och mineraler som du och din kropp faktiskt behöver. Framförallt B12, vitamin A och D till exempel. Och fullvärdigt protein, animaliskt. Säga mättat fett, kolesterol som behövs för din hjärna, för dina hjärnas funktioner, för nervsystemet, för det kognitiva, ja, för återhämtning. För det är så många processer i kroppen som är beroende av animaliskt fett, kolesterol och alla de här, så att säga, fettlösliga vitaminerna som du bara hittar i animaliska produkter. Att jag lovar, du kommer inte att gagna din hälsa, djur eller miljö genom att
gå på det här påhittet. Du kommer bara att må dåligt. Om du inte gör det så kommer du i alla fall inte att tjäna någonting på det. Du kommer ju bara orsaka dig själv en brist på massa nödvändiga, viktiga näringsämnen. Och därför borde ett betydligt bättre alternativ till veganari, där du mestadels kommer få äta ja, de här köttimitationerna och mejeriimitationerna som är väldigt ultraprocessade och knappast bra för din hälsa, så kan du istället äta något som är faktiskt gott, näringsrikt och som du står dig på länge och som du inte behöver plåga dig själv varje dag för att få i dig. Ja visst, det kan vara bra att plåga sig själv lite grann när det gäller träning och mycket annat. Men självplågeri har ju en gräns. När du börjar bryta ner kroppen och ditt psyke allt för mycket, då är det ju inte bra. Därför tycker jag att veganari är ett ganska dumt och fånigt påhitt. Och därför skulle jag föreslå mitt alternativ istället. Eller mina alternativ som är mycket bättre. Det första är att du avstår skräpmat en hel månad. Eller avstår socker en hel månad. Det skulle vara en betydligt bättre alternativ. En väldigt bra början för någon som kanske avser att äta lite sundare. Du kommer garanterat att göra bra för din hälsa att avstå de här snabba kolhydraterna. Det vill säga form av socker och mjöl och vete och sånt där. Och varför då inte istället? Nu ska jag gå in på det tredje och mitt kanske mer konstruktiva förslag. Det är att det är ju carnivari. Det vill säga att du äter inget annat än animaliska produkter under en månad. Det där är ju sagt lite som ett skämt, lite halvt allvar. Men äter du animaliska produkter under en månad kan jag garantera att du kommer må betydligt bättre än en som bara äter veganska produkter under en månad. Även om du skulle äta kött av ganska dålig kvalitet. Kanske importerat från andra delar av Europa där inte djurhållningen är alls lika bra. Och där man kanske använder antibiotika och annat skit. Så kommer du ändå få i dig betydligt fler näringsämnen i det här. Kanske näringsfattiga köttet än vad du kommer få en månad genom att bara äta vegoprodukter. Det är något jag kan garantera. Men äter du en månad med bara att säga kött, fisk, ägg från ganska bra källor, det vill säga ganska obehandlade källor, så kommer du att må betydligt bättre än en som bara äter vegoprodukter under en månad. Och fokusera då på just kött, fisk, ägg och kanske lite mejeri vid sidan. Det farliga med mejeriprodukter idag är att de är pasteuriserade allihop, det vill säga mycket av näringen har att säga pasteuriserats bort eller värmts upp så att den är i princip borta. Därför är jag ingen varm anhängare av pasteuriserade mejeriprodukter och de kan innehålla lite laktos också, och laktos är ju så att säga mjölksocker, och det är den här kombinationen av så att säga socker, det vill säga kolhydrat och fett, som kanske var nödvändigt en gång i tiden när vi inte hade så mycket mat, men det är just den här kombinationen som gör att Randall-cykeln aktiveras och du lägger mycket lättare på dig fett. Så att mejeriprodukter håll lite ner på, men fokusera framförallt på köttet, fisk och ägg från bra källor under en månad, och jag lovar att du kommer må kanon. Så kanske en utmaning att anta för dig som ser det. Carnivari, ingenting annat än animaliska produkter under en månad som är betydligt godare. Mer välsmakande och roligare alternativ än veganari, där du garanterat kommer att plåga dig själv in i det sista. Och det slår mig hur många män som sitter och sådana här poddar och annat. Och jag tycker jag är lite mjäkiga och säger ja, men det var jättegott en månad. Jag skulle ju absolut kunna tänka mig leva så här. Man ser ju liksom att ansiktsuttrycket, de avger sig något helt annat än de orden som kommer från deras mun. Och varför kan man då inte bara säga som det är? Jag plågades under en månad. Jag tyckte inte alls det var gott. Jag tyckte faktiskt var ganska hemskt. Varför kan man inte bara vara ärlig och säga det? Det är som att man är rädd för att säga vad det är. Det är som att man vill svära i kyrkan för att man säger att man mår dåligt över ett tydligen efter att ha hoppat på ett ganska fånigt, tråkigt påhitt.
som jag anser då veganuari faktiskt är. Och ta reda på vilka ligger bakom de här kampanjerna egentligen. De uppstår ju inte ur intet. Vilka agendor har de? Det är någonting man kan undersöka närmare bakom. Då ser man att det finns ganska stora ekonomiska intressen som har finansierat den här. Då vill jag avsluta med att dissa veganuari och inled kanuari istället. Och njuta av lite härligt gött kött. Jag är ju inte den som vanligtvis förespråkar att man ska äta snacks. Jag tycker snacks är väldigt onödigt. Men om man nu ska äta det någon gång ibland så har vi ju sån här. Och i princip kolhydratfria snacks som beef jerky och wild chips. Som består av torkat kött. Det enda jag har att invända mot är att det är för lite fett i de här, alltså animaliskt fett. Det är väldigt magert kött. Och jag anser att man bör äta lite fetare köttbitarna om du vill få i dig mycket av de här, eller lite mer av de här fettlösliga vitaminerna och kolesterolet som ni så behöver. Så ha en god kanuari, ni som påbörjar den här utmaningen, och njut av maten. Livet ska vara lite njutning och roligheter också, och inte bara självplågeri och tråkigheter. Ha det bäst! Check it out.